Första halvåret 2021 har redan hunnit passera och jag tänker att det är ett ganska bra tillfälle att sakta upp lite, reflektera över hur har börsen gått, vilka aktier och tillgångsklasser har rört sig i olika riktningar och bara få en liten nulägesrapportering så här lagom inför semestern. Kollar vi på svenska börsen, nu har jag mätt då som OMXSGI. Så hela Stockholmsbörsen inklusive utdelningar. Men kollar du på OMXS30 eller bara exklusive utdelningar. Och så där, det är ungefär samma. 20% plus minus. Och det är en ganska bra start på sex månader. 20%. Så vi får väl se här nu vad andra halvan har att erbjuda. Man får ju komma ihåg att vi hade ett stökigt förra år, men vi har nu sett en ganska stor återhämtning de sista åtta månaderna. Och börsen för hela året 2020 stängde ju på plus 15. Så vi är upp 20 så här inför halvåret. Kollar vi på Stockholmsbörsen specifikt då, vilka är de aktierna som har gått bäst? Och det här är lite intressant att reflektera Nu har jag bara tagit de på Stockholmsbörsen med högst procentuell avkastning sedan årsskiftet. Och det är en liten eh, blanda, blandning av aktier, men det finns några gemensamma nämnare. Vi har ju dels då RnB Retail and Brands Grupp, eh, Rizzo eh, och, och, och lite andra som är så här ganska utsatta aktier sedan förra året. Eh, R&B de gick ju in i rekonstruktion. De är väl mest kända för Brothers, Polan och Pyret. Nu har ju de i princip slimmat ner hela verksamheten, sålt av Polan och Pyret. Ytterligare något dotterbolag har tagit sig igenom rekonstruktionen eh, och, och är liksom nu på väg ut ur det där. Aktiekursen reflekterar väl lite i just den där återhämtningen ifrån väldigt låga nivåer. Samma med Momentum Group. Den aktien har ju egentligen varit ganska stökig under det här året, gjorde en enorm ny emission. Där det var ganska kraftiga felprissättningar mellan den ordinarie aktien och BTAn. Sen så korrigerades det där av marknaden och sen har det väl spretat det så här lite igen. Men upp ganska kraftigt. Sen Rizzo känner man kanske inte igen om man inte nu vet då att det där är ju eh, VNG eller VRG, jag kommer inte ihåg exakt vad de hette. Men de bytte namn. Eh, ytterligare en av de här som var inne i rekonstruktion under förra året. Eh, har ju också då behövt eh, ställa om en del i firman, göra lite emissioner för att ta sig ur det här. Sen har vi Catena Media, eh, har ju inte haft den där typen av problem utan snarare bara är i bra momentum. Eh, Affiliate-branschen, gaming industrin är het eh, och, och har gynnats ganska kraftigt av det där. Ratos är också ett spännande kapitel. Eh, den aktien har ju nu börjat återhämta sig efter många år av fallande kurs. Men det här är specifikt A-aktien som nu har väl börjat bli kanske lite felprissatt. A och B-aktien började spreta isär någonstans i mars och A-aktien har fortsatt ganska kraftigt uppåt under mycket mindre omsättning. Medan B-aktien är ju upp också sen årsskiftet men inte alls riktigt lika mycket. Så det blir väl lite spännande att se vad som händer med det framöver. Det här är bara de aktierna som har gått allra bäst. Det är en hel del av dem som är väldigt väldigt små. Eh, och Det reflekterar ju varför kursen kan röra sig ganska mycket. Kikar vi på storbolagen. Här har vi de topp 10 största bolagen på börsen just nu. Och ser vi ju att alla de har ju även gått väldigt bra under året. Första platsen går hem till Evolution som numera är det nio eller tionde största bolaget på börsen. Efter att ha varit uppe här och nafsat kring fjärde tredje plats. Men nu har haft en liten svagare period här senaste månaden och backar tillbaka. Men ändå upp 60 sen årsskiftet. Jag har plockat bort Astra här. I och med att de är lite brittiska också. Men det är annars ett betydligt mycket större bolag och skulle väl ta första platsen, Men det är en hel del som inte handlas på svenska börsen. Men Investor, eh, tredje plats. Annars så Atlas Copco är fortfarande uppe på ettan. Och det är väl Atlas och ABB som är där och dansar lite kring första platsen. EQT har ju också gått väldigt, väldigt bra och är numera nionde största bolaget på svenska börsen. Och det här är svenska eh, marknaden. Tar vi och reflekterar Sverige ur ett internationellt perspektiv så ser vi att Sverige ligger faktiskt på femte plats. Det här är MSCI World Index inklusive utdelning. De har fått ihop det till 24 trots att OMX då bara var upp 22 Men det är väl eh, någon aktie som ligger lite mer vikt och någon som ligger lite mindre. Men det är ungefär eh, densamma. Så femte plats ligger Sverige på just nu då halvåret in. Första plats eh, Saudi Saudiarabien. Eh, och sen ser vi de andra nordiska, har jag highlightat här, Norge, Finland, Danmark. Alla har haft en ganska positiv utveckling sen årsskiftet. Men Sverige ligger i topp här bland de nordiska länderna. Sen är det klart, några av de här marknaderna är betydligt mycket mindre och några är ganska mycket större. Men ändå lite spännande att se. Sverige ligger i topp. Ska vi ta och kika på några av tillgångsklasserna? Så de som brukar få ganska mycket uppmärksamhet är både ädelmetaller och krypto. Har haft lite svajigt halvår än så länge. Börjar vi att kolla på ädelmetallerna så har vi både guld och silver här. Guldpriset till vänster, silver till höger. Och båda är lite lätt ner sen årsskiftet. Det brukar finnas den här gamla sägen om att de negativt korrelerar med börsen. Och det stämmer väl i viss mån nu då i och med att börsen är upp 20% sen årsskiftet och de här är lite lätt stillastående ner. Framförallt här nu senaste månaden som det tappat en hel del. Kollar vi på kryptovalutor så är det väl egentligen ganska liknande just det här med senaste månaden, ganska stora tapp. Både bitcoin och ethereum är upp från årsskiftet, men bitcoin har ju fått ganska mycket uppmärksamhet här senaste en, två månaderna kanske, där den nästan har halverats ifrån tidigare nivåer kring 60-65 000 dollar per bitcoin och nu ner kring 35 000. Men det är fortfarande högre än vad det stod vid ingången av året. Ethereum däremot är ju upp ganska kraftigt. Men, eller trots att det då har fallit sen de här toppnivåerna i maj. Men ändå upp nästan 200 sen årsskiftet. Två eh, tillgångsklasser som kan vara intressant att hålla ett extra öga på är både oljepriset och timmerpriset. Oljan, om vi börjar med den. Här ser vi från årsskiftet, är upp ungefär 45 och Det här är Brentoljan, kollar vi på vti oljan är den upp ungefär 55%. procent. Så att det har varit en kraftig tillväxt för oljan. Och Sätter vi det i lite kontext, senaste fem åren. Så är vi uppe på toppnivåerna här från de senaste fem, eh, fem åren. Ungefär samma nivåer som vi såg kring 2018. Där ett fat var uppe i 80 dollar. Så att oljan går ganska starkt. Eh, om det nu är ett tecken i att konjunkturen är ganska stark, det kan det mycket väl vara. Det kan vara bra att hålla ett extra öga på den framöver. Och just timmerpriset har ju varit en sån snackis att det byggs mycket och det drev på efterfrågan av timmer, vilket givetvis då drev upp priset. Och Timmer har ju haft en kraftig prisutveckling under året, egentligen sedan pandemin haft en ännu mer kraftig prisutveckling. Men sen toppnivåerna här i maj har det tappat ganska så ordentligt. Det blev väl helt enkelt ett för stort utbud. Eh, plus att det kanske finns vissa säsongsvariationer där i. Men timmerpriset tappade tappat ganska kraftigt. Men trots detta tapp, då, ur ett femårsperspektiv, så är timmerpriset upp ganska så ordentligt. Så Två tillgångsklasser som kan vara lite bra att ha ett extra öga på framöver. För de skvallrar väl lite om konjunkturen och vart den är på väg. Och Bara avslutningsvis, bostad. Det berör ju de flesta av oss. Och Även där har vi ju sett fortsatt ganska starka prisuppgångar. Här ser vi bostäder eh, enligt de Valueguard HOX-index. Tillbaka till oktober 2018 hittade jag data. Och här, eh, Den gråa linjen är sen årsskiftet. Och huspriser är väl det som framför allt ligger i lite extra momentum. Sen årsskiftet upp ungefär 13% och lägenheter då i hela Sverige upp ungefär 6%. Och Det är ju här sen pandemin vi såg ett skifte. Det blev väl en effekt av att man flyttades hem, jobbar hemma, behöver lite mer utrymme och prioriterar det. Och detta syns ju i priset. Fler och fler vill köpa hus. Och vi får väl se hur länge det här fortsätter, men tar man och kollar ännu längre ut och kikar på fritidshus med mera så ser vi att där är det ju en ännu starkare prisuppgång. Det kan ju inte hålla på för all evighet, men just nu i alla fall så ligger det i fortsatt ganska starkt momentum. Blir väldigt intressant att se här nu när vi får in sommarmånaderna. För det här är ju bara fram till juni och det brukar ju vara den starkare perioden. Sen är det ju säsongsmässigt lite mindre affärer som görs under just juli augusti och sen kickar det väl kanske igång igen då, till hösten. Men det återstår att se. Just nu mycket tillgångsklasser som är i ganska höga nivåer. Efter eh, ett stöket 2020 så är det mycket momentum. Det blir spännande att se vad andra halvåret 2021 har att erbjuda. Men här blev det i alla fall en liten lätt lägesuppdatering. Medskicket till dig är ju finns det någon tillgångsklass här eller annat som jag har missat som du tycker är lite spännande? Att ha ett extra öga på. Dela gärna i kommentarsfältet så hjälper vi varandra eh, och har lite extra koll så här nu inför semestern och nästa halvår. Med det sagt, ha lite börssemester också så ses vi igen framöver.